Ja, hejsan. Från Göteborg här och vi har blåsigt. Cirka 12 grader. Ingenting att hurra för. Sommar. Vi väntar på sommaren. Men man får väl ta och ringa till Greta Thunberg för hon kan ju det där med både värdet och allt annat. Men till sak. Idag har vi Kristi himmelfärdsdag och det så står det i almanackan i alla fall, i Sverige-almanackan som jag har köpt den. Ni som är Sverigevänner. Och det lyder så här, jag lånade det från Denny Abrahamsson. Jag tycker det var så bra. Hoppas att du ursäktar mig. Varför har ni inte något program om en av världens mest inflytelserika män? Mäns världsberömda organisation. World Economic Forum. Han är ju en stor filantrop, liksom Bill Gates. Och i helgen var det ett möte med ledare från hela världen. Två ministrar från regeringen var på plats. Farmbar och Damberg. Tror inte SVT att detta kunde vara intresse för hela svenska folket? Ja, det skulle vara ett väldigt stort intresse för mig också. Och jag är väl inräknat det, förmodar jag. Jag tycker det var väldigt bra att Denny Abrahamsson att skriva detta. Så jag tyckte det var värt att läsa upp det. Fantastiskt. Jag vet inte, jag hoppas att Denny inte tar illa upp. Det är av stor vikt att folk, vi betalar ju så mycket här i våran, vi är ju tvungna att betala till det är SVT som de drar på våran skatt. Det är ju tvångsbetalning utav detta, den här megafonen som endast Socialdemokraterna, det är ju bara deras rätt att få säga sitt där i princip. Det är några få undantag kanske. Men det här var en viktig fråga faktiskt. Och jag tycker det är väldigt. Varför får inte vi höra och se ett program om detta som är så viktigt? Om World Economic Forum och alla andra forum. När. Varför det är viktigt? Ja, det är det för att politikerna, två politiker från Sverige har åkt dit och varit med på det här mötet. Och det händer ju varje år. Så det tycker jag att det är folkets rättighet, tammetusan, att vi får veta vad som ligger bakom kulisserna. Det är verkligen någonting att ta upp i tv. Och det har jag tänkt på länge själv. Varför tar de inte upp de här så viktiga sakerna? De här mötena som ska vara så hemligt bakom lyckta dörrar. Det tycker jag att folket ska kräva och få reda på hur saker och ting ligger till. Det är väl inget konstigt med det. Någonting som är väldigt konstigt, det är att det är så tyst om saken. Det är konstigt. Såna här viktiga saker ska tas upp. Det är inte det att vi ska fråga om de kan ta upp det här grejerna. Det ska tvingas fram och det ska tas upp. I en demokrati ska man tala om allting och inte hålla på med massa ämnen bakom lyckta dörrar, då har man ingen öppenhet och då har man ingen
yttrandefrihet. Och jag undrar varför, vad har vi till det här slaskmedia till? Varför tar inte svenska journalister upp detta? Jo, det är för att de vill inte trampa på någon öm tå. De får ju pengar ifrån staten. Och staten är ju förlängningen vi. Vi ser till så att de kan driva sina urusla massmedia. Jag har aldrig någonsin köpt en sån här kvällstidning eller dagstidning eller vad det nu är för någonting. Och det är bara hemskt att se rubrikerna på de här tidningarna. Ingenting är trovärdigt. Tänk om de skulle visa att de vore riktiga journalister. Då behövde de kanske inga bidrag överhuvudtaget. Men det finns ju andra journalister som tar tag i sakerna. Och det är faktiskt Nya Tider och andra på YouTube som försöker att gräva ordentligt och ta fram såna här saker som folk vill, riktiga nyheter som folk vill ha reda på. Det är våra rättigheter världen över. Men nu pratar jag om Sverige. Vi är tvungna att betala kontingenten till det här SVT. Och då ska vi banne med ha rätten att ni ska ta upp såna här program. Det är en order. Annars hoppas jag verkligen att det blir folkstorm. Folket har rätt att få veta på vad som händer runt om i världen. Och vilka ställen våra politiker åker till på sina så kallade hemliga möten. Det är våra rättigheter. Och det är med basta. Annars har vi ingen demokrati. Och jag undrar om vi har det överhuvudtaget. Knappt någon yttrandefrihet kvar. Nu ska man ju inte ens få kritisera regeringen framöver, verkar det som. Men för att återgå till det här som Danny tog upp, jag tycker det var väldigt bra. Det är våran rättighet att få reda på hur saker och ting ligger till. Okej, tack för att ni tittar och prenumerera, det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!